Tack, fru talman. Ja, jag tänkte redan från början att jag skulle gå upp och ställa frågan vilka rättigheter det är som Centerpartiet egentligen vill försvara. Men nu framkom det ytterligare en del intressant i det här anförandet som jag även det blir lite betänklig över. Alltså, förföljelse av människor att upplösa ett äktenskap som har ingått som barn. Hur kan man tycka att det är en förföljelse av människor att faktiskt söka upp de som har utsatts för barnäktenskap? Jag menar, ett påtvingat barnäktenskap upphör ju inte att vara ett påtvingat barnäktenskap för att personen fyller 18 år. Det är fortfarande så att individen har blivit utsatt för ett övergrepp. Och det övergreppet fortgår ju efter 18-årsdagen. Det är ju inte så att det upphör på 18-årsdagen. Och jag får det känna som att Centerpartiet är väldigt nöjda med hur det har fungerat hittills. Att det liksom funkar idag. Och jag vill ju påstå att det inte alls fungerar. Vi kan inte bara stå och titta på medan människor blir egentligen utnyttjade och utsatta. Så jag skulle gärna vilja ha ett förtydligande. Liksom. Hur kan man mena att det är en förföljelse av människor att upplösa barnäktenskap? Tack. Tack så mycket. Då går ordet till Martina Johansson, Centerpartiet. Varsågod. Tack. Det jag menar med det är att jag anser inte att det är okej att man går tillbaka i register som myndighet att se hur människor har valt, hur människor lever. För mig handlar det om ett första steg och vad leder det till i nästa? Vad är det nästa sak som vi ska granska i register där inte jag som medborgare har varit med och sagt att det är okej att backa tillbaka i historien? Men jag är inte nöjd med att barn är gifta, att man gifter sig. Men jag anser inte att vi kan gå tillbaka i lagstiftningen, utan jag anser att det är tillräckligt. Vad vi kan göra idag är att godkänna lagstiftningen från 1 januari 2019. Tack. Tack för det. Då går ordet till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. När jag och mitt parti har pratat om att gå tillbaka i register och så här och se vilka barn vi har i Sverige idag som faktiskt lever i äktenskap, så talar vi om barn i Sverige som lever i äktenskap, inte om de som kanske har kommit hit som barn och sen nu är 25-30 år. Och då menar jag ju att är det Centerpartiets mening att vi inte ska uppmärksamma de barn som faktiskt är gifta i Sverige idag. Ska vi bara strunta i dem? Ska vi liksom låta dem vara gifta för att vi kan inte gå tillbaka i registret och se att ja, men här kom det ett barn för några år sedan. Vi kan ju se till exempel till registerna idag att det finns 17-åringar som är gifta i Sverige idag. Det finns 16-åringar, någon har jag för mig det, ett par stycken. Enligt de senaste siffrorna i alla fall. Ska vi inte uppmärksamma de 16-åringarna och faktiskt befria dem från det barnäktenskap de ingår i för att de sedan som vuxna, fria individer själva ska få ta ställning till om de vill vara gifta eller inte. Det tycker jag i alla fall, men det är alltså inte Centerpartiets mening om jag har förstått rätt. Tack. Tack för det, och då går ordet till Martina Johansson, Centerpartiet, för slutreplik. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, men det jag menar är att om jag flyttade till Sverige för 30 år sedan och var gift som ett barn så kan jag inte idag gå tillbaka i den historien. Och när det handlar om, oavsett om det är unga eller yngre vuxna som befinner sig i Sverige, så handlar det om andra frågor när det också som är viktigt att ta hand om när det gäller jämställdhetsfrågor. Att informera, samtala om att det är inte okej med tvång i ett äktenskap, inte hedersrelaterat våld. Men jag ser inte hur det praktiskt ska vara möjligt att göra hela den här efterforskningen på det sättet. Utan för mig handlar det åter om att vi ska se till att de som kommer till Sverige nu och som är gifta sedan tidigare, att vi inte godkänner deras äktenskap i Sverige. Och vi ska jobba med jämställdhetsfrågorna på ett annat plan än att söka i register tillbaka. Tack. Tack så mycket. Och då var replikskiftet avslutat.